jättechans för Landskrona att öka på till 3-0 här då. Merdia. Och då är det reducerat. Landskrona-spelarna vill ha det där till frispark. För att de tyckte att Merdia ruffade i momentet före för att komma åt bollen. Men Fröjdfält och hans assisterande domare som finns där nere, Per-Inge Nyberg, har ganska god kontroll på situationen. Och det är reducerat till 1-2. Resolut avslut utav Merdia. Ja, det är frukten av en rejäl löpning i djupet som är tajmad bra i förhållande till, till den bollen som slås. Går in sen i närkampen. Vi ska titta på den hur den ser ut. Trycker till. Han flyttar på Henrik. Flyttar, trycker till tillräckligt mycket för att få honom i balans, men inte så mycket så han får frisparken mot sig. Det gör han riktigt, riktigt bra. Avslutet är kliniskt.